sitter upp och står i. Kan man undra om barna någonsin får det som vi? Om det finns jobb, om det finns mat, om det är drägligt där de bor. Finns där får och kor och vatten och luft? Kan de sola sig gratis? Som ni kanske känner till. Och han har faktiskt släppt en platta sen kanske ett år eller så. Som heter någonting med Evergreens, tror jag. Nevergreens heter den. Till och med. Och på den plattan så finns det många bra låtar. Och en låt som är extra bra. Och den heter... den heter Lagerchef på AB Vin och Sprit. Det är tyvärr lite alkoholrelaterad låt det här. Verkligen. Men det får vara så. Helt enkelt. Den texten tror jag att jag kan i huvudet. Den går så här. Du kan bli revisor, sockerbagare, sjöman eller expedit. Men jag har alltid drömt om att bli lagerchef och AB Sprit. 14 elefanter tar jag på en kväll. Det måste vara en bra merit. När man söker anställning som lagerchef och AB Vin och Sprit. Där dricker de vin till lunch och whisky när helst man behöver. Och på fredag kväll jobbar de över.
Men nu lämnar jag över till någon annan helt enkelt.